Nu ska vi fira till varmkorvens dag. Ja. Caroline Gustafsson. Ja. Här ligger en korv som är som en korv. Man tänker sig en korv ska vara. Ja, en varmkorv. Men du tycker det här är supertrist. Det är inte vår storsäljare, men absolut är det ju. Det var ju många tänker om korv. Då ska det ju vara kokt och grillad och räksallad och bostongurka och sådär. Den ser ju god ut. Ja, men eller? Ja. Tror det vattnas i mun på många av våra tittare säkert, ja, okay. Och även mig. Ja, jo, säkert. Mm. Men det kommer komma godare grejer här sen. Men du har ju ett stort intresse för korv. Varför har du det? Hur börjar det? Och vad är korv för dig? Ja, det börjar ju med min mamma och hennes exman då. Mm. För ungefär 26 år sedan som startade en korvkiosk på Östermalm. Mm, med lite udda koncept då på den tiden. Nu är det ju flera som vill göra likadant. Mm. Men sen så åkte jag faktiskt till Australien på en långresa och så behövde jag låna lite pengar av mamma, så fick jag jobba av den här skulden. Så det var så jag hamnade i korvbranschen. Ja. Och nu har det gått 12-13 år och jag är kvar där. Ja. Men skulden är inte kvar. Skulden är inte kvar. Den är betald. Ja. Ja. Vad har du med dig för korvar? Du har lite exempel på lite intressantare korvar. Ja, den här långa, lite rödare med paprika och vitlök. Det är våran bästsäljare. Mm-hmm. Vad heter den? Det är Cabanos, vår egna. Mm. Sen har vi den här lite ljusare, längre smala korven som heter Koböj Berzelii. Och den tog man då in till Sverige ganska tidigt på 1900-talet för att hedra prinsessan Sibylla som kom från Koböj. Mm. Vad är det i den? Svartpeppar är huvudkryddan. Lite vitlök. Sen har vi den här tyska bratwursten utan vitlök. En typisk tysk korv. Måste det vara fläsk i korv eller kan det vara andra? Nej, vi har även alternativ som är helt fläskfri. En oxkorv och en väldigt populär lammkorv. Mm. Och vegetariska alternativ. Vi ska prata lite om dem lite senare också. Mm. Ja. Men sen har vi Thüringer här med dragon som är den här undre lite tjockare. Och här har vi den här vegetariska med röda och gröna linser bland annat. Men det är kul med korv därför att man kan göra dem själv. Jag har själv stoppat korv för några somrar sedan här i Nyhetsmorgon. Ja. Det är rätt kul. Ja, jag har också fått göra det en gång när jag var liten hos en kompis. Det är jättekul. Vad är nyckeln till att göra en god korv, tycker du? Eller vad är det som krävs? Ja, bra hög kötthalt och lite spännande roliga kryddor framförallt. De här vanliga varmkorvarna och grillkorvarna, de har ju både lägre kötthalt och är ganska snåla med kryddningen. Tillbehören då? Ketchup och räksallad tyckte du var tråkigt. Men min mamma bland annat hävdar ju att man ska inte blanda kött och fisk. Mm. Så där ska man inte ha räksallad. Och pulvermos då? Alltså inget som imponerar på mig. Och ketchup, då brukar vi titta lite snett på våra kunder när de frågar om ketchup. Alltså, säga till barnen att man inte får ketchup. Ja, barnen får ketchup. Mm. Det får de faktiskt. Där är vi lite mer generösa. Och vad hyllar du istället då som tillbehör? Vi har två hemmagjorda såser som vi stoppar i en baguette och grillar med då stark senap och surkål. Mm. Men man kan även ha en tomatsås då, till skillnad för... Ja, det är den vi har istället för ketchup kan man säga. Den ger mer smak. Men surkål är någonting som funkar bra med korv. Ja, och speciellt om man tittar på Tyskland och Frankrike och så här, då äter de ju mycket fläsk och skinka och korv och så med surkål. Och vi börjar bli bättre på det här hemma också. Ja, var finns de godaste korvarna? Om du får välja liksom att titta ut över världen, var gör man bäst korv? Men man säger väl att korven ursprungligen kommer från Tyskland. Mm. Och det var även så varmkorven immigrerade till USA. Nu är det ju grillförbud. Du kör en stekpanna här. Ja, det är lika bra. Mm. Och man behöver inte ha en grill utan man kan grilla på alla möjliga underlag? Eller? Ja, alltså, vi brukar ju köra elgrill då, men det är lite jobbigt att släppa hit sådana. Det man gjorde med Berzelii-korven tidigare i Berzelii Park då, som ligger i Stockholm, var ju att man grillade dem på tallkottar. Så det, och fick smaken på det. Ja, det rykte jättemycket. Och hur ska de grillas? Jag menar, hur länge och hårt ska det vara yta på dem? Ja, den här till exempel, vår bästsäljare där, Cabanossen, den är ju egentligen, ju längre den får ligga, desto starkare blir den. Så man behöver inte trycka på och stressa den. Den blir väldigt god. Sen såklart, de tjocka får man ju grilla på lite längre. Mm. Men korv kan vara lite också fine dining, tycker du? Det behöver inte, men det tycker jag. Från början var det väl en låda på magen och sen blev det korvkiosker. Och nu hittar du ju fin korv med fina tillbehör på fina restauranger. Så det
Vi är mycket sugna på att få smaka på de här, och det ska vi göra lite senare. Och så ska vi prata om vegetariska alternativ denna korvens dag. Vi pratar om robotar som gillar korv. Gillar du korv? Förlåt, övergångsfrågan här, men vi kan nämligen bort och smaka. Får vi bjuda med dig på en korv? Jag älskar korv så länge den är vegetarisk. Ja, välkommen. Vi har ett vegetariskt alternativ. Nej, men det är ju perfekt. Kom så går vi bort till och firar korven, för det är korvens dag idag. Ja, jag hörde att ni snackade om Boston-gurka. Jag tänkte att det kanske är därför ni vill ha någon som är från Boston. Kolla vad smarrigt det ser ut. Det här är korv på riktigt, eller hur? Oj, oj, oj. Berätta, du får slå dig ner på andra sidan så ska du få ett smakprov, Max. Ska vi se vilken som var vegetarisk då. Caroline. Här har vi vegetarisk korv. Wow, fantastiskt. Vad har vi för relation till korv här i Sverige, tycker du, Caroline? Vi har väl en ganska bra relation nu för tiden. Eller är relationen så här? Det här är väl... Vad säger det är du, det gamla traditionella, men det är ju på väg därifrån. Nej, nu ska han äta så här. Han är från Boston. Nej, nu ska det börja att ätas som det är serverat. Vad är det du har serverat till Max? Då har vi en grillad baguette med två hemmagjorda såser. Mm. En lite mildare kryddörtdressing och en lite starkare tomatsås. Och sötstark senap och surkål. Jag tar det här fatet lite grann eftersom du tyckte inte om... Och så har jag tagit lite extra sås till dig, för de kan upplevas lite torrare, de där vegetariska korvarna. Och ni ska få den här kabanossen som var vår bästa. Det här är kabanossen. Ska jag ta någonting med den eller? Ska jag bara ta den så här? Ja, det tänkte att ni skulle äta de här lite större varianterna. Det gör vi i sändningen, men det gör jag gärna. Ja, men prova då de här röda bitarna som är kabanosserna. Ganska du så förstår ju precis vad det är som jag vill här. Och det är också en jätteviktig teknisk fråga med AI. Mm. Hur kan vi få maskiner att förstå vad det egentligen är som vi vill? Mm. Det är de ju jättedåliga på fortfarande. Det är inte de är ju inte, de äter ju inte korv. Eller? De har inte med referensramarna så mycket alls. Nej, precis. Och det här var stark och väldigt god. Ja, var bra. Mm. Det var meningen. Det var meningen. Ja. Och med lite så här, surkål så skulle det... Ja, det blir lite saftigare. Mm. Ja, och brödet är väldigt bra och håller i såserna och senap och allting ihop. Vi pratar om bröd. Du har ju bröd och så har du ju bröd. Ja, korvbröd och baguettebröd. Vad föredrar du, Max? Sånt som du håller i eller en sån här vanlig... Det här, hon har läst mina tankar. Ja. Bra. Bra. Finns det korv i Boston? Bostongurka? Nej, inga korvar alls. Det är inget. Är det en svensk företeelse? Men det finns ingen bostongurka, för de kallar inte för bostongurka där. Nej, de gör inte det. Förstås, precis som vinerbröd inte heter. Nej, det är vin. Nej, men korven säger de ju att det började ju i Tyskland, men att det sen kom till USA. Mm. Och då, det var ju någon tysk slaktare som motsvarade då ordet tax på tyska, som jag inte minns vad det heter. Och därifrån kom då hotdog på engelska. Måste och så varmkorv hit. Jag gillar korv. Jag tycker jag älskar korv. Det är så somrigt och bra och god mat om man grillar på grillen hemma. Och ska man grilla korv så ska man ju grilla en bra korv. Och den vegetariska var faktiskt riktigt god. Ja, det är en ovanligt mycket smak på den för att vara vegetarisk. Eller? Vad tycker absolut. Du? Var det okay? Och sen ser man ju här, många är lite skeptiska, men det är ju inte plast runt, utan det är alger. Tack snälla för att du kom hit. Slog ett slag för korvens dag. Och tack Max för att du var här denna morgon. Tusen tack. Tack så mycket.